Varmt välkomna till det här webbinariet om den gröna industrivågen. Vi har jättemånga med oss idag och det är jätteroligt förstås. Det hade varit ännu bättre att ha er här framför mig, men snart så vi håller tummarna. Och så finns det många fördelar med de här digitala eventen också, som möjligheten att ställa frågor till talarna till exempel. Så gör gärna det här under den här närmaste timmen i chattfönstret, kan ni göra det. Pontus Serin heter jag, är reporter på Dagens Industri och DTV. Jag ska leda er genom den här timmen där vi har att se fram emot ett spännande program och inte minst ett intressant och aktuellt ämne. Den gröna revolutionen har ju redan stöpt om många industrier och också börjat göra om affärsmodeller, men sannolikt har vi bara sett början. För företag finns det numera inga frågetecken egentligen. Det handlar om att kunna ställa om produktion för att vara grön. Det handlar om produktion av varor och tjänster förstås. Det handlar också om att producera sådana varor som i sig är cirkulära och gärna hjälper andra företag att vara mer hållbara förstås. Och sen så handlar det förstås inte bara om att göra rätt själv, utan också se till att hela försörjningskedjan är grön på olika sätt, från första till sista del av logistiken. Det här kan ni förstås redan, man har ju pratat om gröna revolutionen ganska länge i näringslivet nu, men som jag skulle vilja säga är det nya i alla fall, det är att det är på allvar nu. Jag kan bara notera som ekonomijournalist vad mycket mer vi skriver om det här ämnet och också på vilka nya sätt vi skriver om det. Och det är nog inte så konstigt egentligen, konsumenterna är betydligt mer pålästa nu för tiden och ställer helt nya krav. Vi har också förstås lagstiftarna på nationell och överstatlig nivå som verkligen är på tårna och sätter ribban allt högre. Och så har vi också finansbranschen och investerarna som blir mer kräsna i sina granskningar. För att investera nu så handlar det om att kunna visa att man är miljösmart på olika sätt. Så att med de här medvetenheten och de här kraven från de här olika intressentgrupperna gör att det går ganska snabbt nu. Det handlar om lönsamhet, det handlar kanske till och med om överlevnad på sikt. Och ska man vara lite krass så är det då saker och ting händer när det handlar om kronor och öron. Då brukar näringslivet kunna ställa om och det brukar kunna gå ganska snabbt. En viktig drivkraft för den här trenden är förstås klimatomställningen och allt vad den för med sig. Men vi ska inte bara grotta ner oss i den, för att det här, den gröna revolutionen är ju så mycket bredare än så. Vi kommer prata en hel del om ren luft idag bland annat. Behovet är stort av det och det är faktiskt en bristvara inom många industrier, på många fabriker och även i städer. Det skapar väldigt mycket mänskligt lidande och faktiskt även stora kostnader. Och så får vi inte glömma bort rubriken för dagen heller. Grönt uppvaknande, så blir Sverige marknadsledande i den gröna industrivågen. Låter kanske lite kaxigt, men om man tänker på saken så har nog AB Sverige ganska goda möjligheter att profitera på den här tydliga hållbarhetstrenden globalt. Våra stora företag har varit duktiga på att ställa om produktion, men också anpassa sina produkter till att hjälpa andra företag bli mer hållbara, allt för att vinna marknadsandel. Det är någonting vi ser hända nu. Så har vi en uppsjö av små och medelstora bolag inom miljöteknikområdet som försöker erövra en global marknad med sina innovativa produkter. Och så har vi som sagt också ganska kräsna konsumenter och även ett gott internationellt rykte inom det här området. Så väldigt mycket att prata om alltså den närmaste timmen. Det här är ett samarrangemang mellan Dagens Industri och miljöteknikbolaget Nederman. Och med mig inledningsvis här så har jag Sven KRISTENSSON, vd på Nederman, med mig. Varmt välkommen Sven. Tack ska du ha. Nederman, berätta för de som inte känner till, vad gör ni? Vi gör mest luftaffärer. Vi säljer ren luft, eller vi säljer åtminstone utrustning för att våra kunder inom industrin kan ha ren luft i sina fabriker och även i området runt fabriken. Hur stort problem är bristen på ren luft idag? Ja, den är mycket stor och det finns många utredningar. Man säger att 90% av jordens befolkning andas inte ren luft. Det avlider i förtida sjukdomar på grund av att man utsatts för dålig luft under en längre period. Ungefär 8,7 miljoner
varje år. Och det är lågt räknat. Det finns andra studier där man tar i ännu mer än så. Men det är ett stort problem. Och vi pekar ofta på andra länder. Men Naturvårdsverket gjorde för några år sedan en uppskattning och säger att det kostar 56 miljarder i Sverige att ha dålig luft. Så problemet finns. Problemet finns, och vad är då drivkraften för bolagen att investera i den här typen? Är det att helt enkelt ta hand om sina anställda, göra mänskligheten mer frisk, eller handlar det om pengar också? Jag skulle säga att det handlar ju fortfarande mycket om pengar, och det handlar här om att ha en förståelse. Och det finns en stor skillnad. Det är ofta en regulatorisk som driver på en del. Ju närmare konsumentmarknaden är, ju mer ser vi att konsumentens makt är betydande. Den är väldigt stor, och där drivs det av att man ska vara the good citizenship, för att prata god skånska. Hur säljer ni de här typen av lösningar? Vi säljer dem direkt, större system, ofta direkt, eller så via distributörer, installatörer i olika länder. Vi är själva representerade i drygt 30 länder och har en ytterligare 50 länder där vi har någon form av representation. En reflektion jag gör när jag hör på det, det är att ni har jobbat, ni är inte ett nytt företag, ni har jobbat med miljöteknik ganska länge. Det har ju blivit ett glödhett område nu de senaste åren. Känner du lite att ni får någon slags upprättelse? Ja, eller nej, men vi, alltså det är klart ett ökat intresse, och det är också så att det finns ett stort behov av kallad utbildning, information om hur man löser, och att det faktiskt finns lösningar på problem. Jag brukar ju säga att industrin kan klara sin del. Det finns ingen anledning att industrin ska bidra till dålig luft, för all teknik finns. Det är val man gör. Du, ett av flera ämnen idag som vi ska prata om, det är ju faktiskt Sveriges potential då som en exportnation när det gäller miljöteknik. Och jag vet att du har koll inte bara på ditt eget bolag utan vad som händer i den här myllan av bolag. Vad är chansen att vi kan profitera på det här? Jag tror att den finns ganska god om vi fortsätter. Vi har en god tradition, och egentligen hade vi en god tradition redan från 60-70-talet. Vi borde fortsätta när det gäller arbetsmiljömedicin, lära om de här och de åtgärder som behövs för att man ska säkerställa en god arbetsplats och en god miljö runt rent allmänt. Så att vi har goda förutsättningar om vi fortsätter att göra de saker som vi har varit bra på historiskt, modernisera vår miljölagstiftning, se till att få åter ett gott samarbete med myndigheter och företag. För många företag vill verkligen göra bra saker, men det är inte alltid man vet hur man ska göra det. Så att ett gott fortsatt samarbete med mindre pekpinnar, mer hjälp. Och vi har fått en del cred. Vi har utbildat 420 miljöinspektörer i Storbritannien för att de kom till oss. Vi fick inte göra reklam för företaget, men de visste inte hur de skulle hantera det här med dålig luft i fabriksmiljö. Jag måste fråga dig, är det bara när man bygger nya fabriker som man investerar, eller finns det också, man tänker ju mest på dålig luft, och tänker i alla fall jag på gamla fabriker, sker det mycket där också? Ja, men det är en stor sak. Ju mer man så att säga ställer krav på att du faktiskt både ska leverera ren luft, så finns det mängder av gamla utdaterade, uttjänta anläggningar som inte har modern styrteknik, inte modern övervakning. Så här finns en potential att göra detta. Det handlar liksom om vad myndigheterna ställer för krav, vad fabriksledning eller företagen ställer för krav, eller vad vi som konsumenter ställer för krav att man ska ställa om till att ha ren produktion. Avslutningsvis, Sven, du pratar om samarbeten och sådär för att göra Sverige till en exportnation och en framgångsrik miljötekniknation. Du nämnde inte politiker. Vi kommer att prata med näringsministern här senare under den här timmen. Kan de steppa upp också och bli mer aktiva, tror du, och hjälpa till så att det här händer? Ja, de kan ge förutsättningar i så mått att man satsar på att vi fortsätter att driva forskning inom de här områdena. Jobba med det här arbetsfältet. Idag är det ju så att en tid på 60-70-talet var det väldigt mycket svenska undersökningar. Idag kommer de huvudsakligen från USA, Kina, vissa andra ställen som lägger forskningsområden. Och här kan man säkert göra mer.
Sven, vi ska prata mer med dig i slutet av den här timmen där vi alltså har att se fram emot ett jättespännande program med många intressanta gäster. Så jag föreslår att vi går vidare nu. Ja, som sagt, finansbranschen och investerarna kanske inte var först på bollen i hållbarhetstrenden, men de har seglat upp som en oerhört viktig spelare idag. Det ska vi prata mer om nu. Sasja BESLIK, han är en känd hållbarhetsprofil, just nu är han hållbarhetschef på den svenska banken Sarasin, och journalisten Niklas Ekdahl träffade honom för ett samtal här för en tid sedan där han som första fråga frågade om transformeringen av ekonomin från tillverkning till mer finansiella tjänster och vad det betyder ur ett hållbarhetsperspektiv. Om du tänker att den finansiella sektorn är en global verktygslåda, och den är ju egentligen kanske den sektor som är mest global av alla. Därför att pengarna rör sig och kapital rör sig över gränserna utan några större problem och investeras över hela världen. Och finanssektorns betydelse i den här omställningen som vi pratar om när det gäller hållbarhet är otroligt viktig. Därför att får vi finanssektorn att omallokera kapital mot det hållbara och undvika det som man anser är inte längre hållbart, alltså den bruna delen av ekonomin, så skapar vi förändring mycket, mycket snabbare än det vi har sett hittills. Mm. Och hållbarhet har ju många dimensioner, varav en del också i konflikt med varandra, kan man säga. Vilken sån här dimension uppfattar du som viktigast, där finansindustrin kan göra skillnad? Alltså finanssektorn har ju, som jag sa tidigare, en väldigt viktig roll. Samtidigt är finanssektorn också en av de sektorer i samhället idag, i ekonomi, som drivs väldigt mycket av kortsiktiga vinster och har en inbyggd mekanism i sig som kanske går stick i stäv mot det man vill åstadkomma när det gäller hållbarhet, de långsiktiga strukturella förändringar. Och där har man ju fortfarande inte kanske gjort tillräckligt mycket för att förändra de underliggande drivkrafterna i finanssektorn som är fortfarande på kort sikt. För att ge ett exempel, så utvärderas de flesta förvaltare i världen fortfarande på ett års sikt när de ska få sina bonusar eller ersättningar och så vidare. Samtidigt så vill man ju säga till kunderna att man investerar långsiktigt. Så det finns ju en inbyggd mekanism som kanske behöver ses över och utvecklas. Och det är någonting som fortfarande inte är på plats. Men det man kan se, återigen, det är att det finns en trend i finanssektorn där hållbarhetsfrågor har ju blivit viktiga, inte för att man tycker att de är värderingsbaserade, rätt eller fel, utan att man anser att det finns väldigt mycket pengar att tjäna på att göra rätt investeringar och väldigt mycket pengar att förlora om man inte gör det. Som till exempel i oljeindustrin idag, eller i kol, i gruvsektorn, där kol har ju naturligtvis blivit en sån stor, det man kallar för strandad tillgång, som inte är värd lika mycket som det var innan. Så att det är ju, just nu har vi en väldigt positiv trend. Finanssektorn rör sig åt rätt håll. Kanske inte tillräckligt snabbt. Kanske inte fortfarande med den stora mängden pengar som vi behöver. Men trenden är positiv, och det är kanske viktigt att nämna. En del av den här kortsiktigheten som du nämner uppfattar ju en del i att vi har ett skifte lite grann från investeringar i det man kallade värdeföretag, Warren Buffett, alltså stabila utdelningsaktier och så, till tillväxtföretag. Att det måste hända mycket, det är mycket förväntningar och så. Finns det någon hållbarhetsaspekt i det skiftet? Jo, men det är klart att vi lever ju i ett skifte. Just nu, de här närmsta 10-15 åren, så kommer ju stora industrier, alltså återigen, de stora industriella förändringarna sker. Vi rör oss mot artificiell intelligens, vi rör oss mot robotics, vi rör oss mot alltså ny teknik när det gäller hur vi ska köra bilar, hur vi ska utveckla energitillgångar och så vidare. Så att det är klart att investerarna rör sig också, och det följer precis den strömmen. Vi rör oss från det traditionella värdebaserade bolag mot det som är tillväxt, det nya, det som kommer att skalas upp. Och alla investerare letar efter skala. För att vill man ju investera i någonting som är nytt, så vill man ju också någonstans tro att det här kommer bli skalbart och globalt. Och därmed så också kan man tjäna väldigt mycket pengar på det. Och när du pratar om hållbarhet, så är hållbarhet förknippad med det här. Därför att man ser också att framförallt på energisidan så behöver vi enormt stora förändringar och jättemycket investeringar
i en sektor som ska då i framtiden vara mindre fossilberoende än den vi har idag. Så att du har ju väldigt stora möjligheter i just de här sektorerna att tjäna väldigt, väldigt mycket pengar om man gör rätt investeringar idag. Du skrev en bok för några år sedan, Guld och gröna skogar, där du visar ganska övertygande vilken betydelse man kan ha då som enskild konsument, investerare och så. Har folk tagit till sig det budskapet och liksom anpassat sitt beteende så att man sätter press för att få hållbarhet, eller? Jag upplever att folk har ju fortfarande befinner sig rätt mycket på en resa. Vi har ju varit liksom i den här världen med att man ska ta miljöansvar och man ska vara ansvarstagande i relation till hur man äter eller hur man, vilken transport man väljer, vilken energitillgång. Men man har kanske inte tänkt så mycket på just det här med investeringar och sparande och pensionspengarna. Och när man förstår, när det klickar, att folk förstår att de kan faktiskt påverka kanske i mycket större utsträckning genom att investera smartare globalt. Alltså för att när du investerar på marknaden så får du en biljett till det globala spelet liksom, som skiljer sig ganska mycket från att återvinna på en lokalstation i Stockholm eller i Helsingborg eller någon annanstans. Och det när folk förstår att den här mekanismen kan faktiskt fungera, då börjar de också förstå att ja, men investerar jag på rätt sätt så kan jag faktiskt både tjäna pengar och påverka. Så att vi har en trend där, men jag tror att det är fortfarande många, och det går ju lite grann igen i Sverige generellt, att man kanske inte bryr sig särskilt mycket om sitt pensionssparande. Man förstår inte hur det funkar och därmed också förstår inte vilken makt man har. Och boken var ju ett försök att visa lite grann vad man skulle kunna göra. Och när det gäller stora aktörer då, till exempel på pensionsmarknaden som AP-fonderna, gör de tillräckligt mycket? Är de tillräckligt på tå för att ställa om till hållbara investeringar? AP-fonderna i Sverige har legat i framkant när det gäller vissa etiska frågor för många år sedan. Och det tycker jag är liksom rätt att säga. Och de har varit väldigt duktiga på att driva vissa frågor. Men nu har ju spelplanen förändrats lite grann. Och jag tror att den utmaningen de har, det är att ställa om det stora pensionskapitalet de har mot mer hållbart, alltså mindre klimatintensivt. Och det är en process, givet att det är så mycket pengar. Jag tror att de har gjort en del jobb, men de är inte där. Och där skulle man kunna göra mycket, mycket mer. Och jag upplever att politikerna, oavsett vilken färg de kommer ifrån, någonstans börjar förstå att vi kan inte å ena sidan, till exempel som idag, ha en budget på 10 miljarder som ska främja nystart när det gäller miljö. Frågor i Sverige, samtidigt som AP-fonderna kanske gemensamt har investeringar över 16 miljarder i verksamheter som inte är klimatsmarta. Så att man måste ju förstå att vi kan inte ge med ena handen och sen fortsätta investera oss i andra handen. SAS är ett typexempel. Mm. Folk någonstans känner att man ska kanske inte flyga för att det inte är bra för miljön. Men samtidigt äger ju svenska staten och vi som skattebetalare indirekt aktier i SAS. Så att det är ju det här som man måste förstå, hur de här sakerna hänger ihop. För att också kanske lite grann fundera, vad är det mest effektiva vi kan göra? Så det är ju effekten jag är någonstans ute efter. Mm. Hur kan vi effektivt bidra till att göra den här omställningen snabbare? Och där är finans, där är pengarna en ganska stor del. Mm. Och hur skiljer sig den här viljan internationellt, undrar. Du har ju gått från att jobba på Nordea till att jobba för en schweizisk bank som har brasilianska ägare, tror jag. Så du borde ha lite överblick över intresset för de här frågorna i finansbranschen. Jag har jobbat med det här i över 20 år och jobbat i Norden och internationellt, men nu bor jag inte längre här. Och det som jag kan se, det är skillnaden på kontinenten, är ju naturligtvis att man ser ju det här inte längre som en värderingsfråga, rätt eller fel fråga, utan snarare som en kommersiell fråga, att vi måste vara med på det här tåget därför att hela världen ställer om. Så man är ute efter att tjäna pengar och man är ute efter att också se till att den här omställningen blir snabbare. Frankrike är ett exempel av ett land som har stiftat både lagar och är extremt hårda på att kapitalet, pensionskapitalet ska förvaltas enligt Parisavtalet. Schweiziska institutionella kunder är väldigt tuffa också på att allt de egentligen får i termer av förvaltning ska förvaltas i enlighet med Parisavtalets liksom riktlinjer, kopplat till hur många grader vi kan liksom uppnå för 2050. Så att på det sättet så upplever jag att
mindre värderingsstyrt, mindre rätt och fel, mer kommersiellt, och det här är en affärsmöjlighet men också en affärsrisk. För det finns ju väldigt många människor som någonstans kanske måste förstå att, att det vi investerar idag när det gäller breda industrier och så vidare kommer kanske inte alls det ger lika mycket pengar längre fram. Tusen tack Sascha Beslik för att du tog dig tid och kom hit ända från Schweiz till och med. Tack. Tack. Sascha Beslik var det, alltså känd hållbarhetsprofil som reflekterade över finansbranschen och investerarnas allt mer tyngre roll när det gäller hållbarhet. Det handlar om pengar, kronor och ören nu, som han uttryckte det ungefär. Hörrni, jättekul att ha er med alla. Glöm inte möjligheten att chatta. Där kan även ställa frågor, så dyker de upp här till talarna som verkligen kommer dra igång nu med en panel. Men vi går vidare i programmet. Sveriges industri har i flera decennier egentligen ställt om till att bli mer hållbara, mer miljösmartare. Det handlar om ny teknik, om lagstiftning, men också om allt mer krävande konsumenter, och det här går snabbare och snabbare. Vi ska prata mer om det nu. Vi ska göra det tillsammans med en panel som är perfekt för ändamålet, skulle jag vilja säga. Vi har Nina Oxman med oss, Vice President, hon är chef för Global Operations på Sandvik Rock Tools, stora verkstadsbolaget. Sen har vi Åsa Bergman, vd på Sweco med oss, och så har vi Hans Beyer, hållbarhetschef på SCB. Varmt välkomna allihopa. Nina, Rock Tools, produkter för bergborrning och bergavverkning. Hållbarhetsperspektiv på det, vad är de viktiga utmaningarna för er här? Ja, som du var inne på i ditt intro, så att mäta och förbättra miljöpåverkan i hela globala försörjningskedjan, från leverantörer till användningen av våra produkter, där vi behöver ta ansvar, få med oss alla på den resan. Och för att lyckas med det hittills är att bygga in hållbarhetsbedömningar i alla beslut som vi fattar, och från det dagliga arbetet till strategiska beslut, så att det här blir en lika självklar del för oss i vår kultur framåt som vårt säkerhetsarbete är. Och viktigt också för oss att hitta hållbara affärsmodeller tillsammans med våra kunder, så att vi kan ha gemensamma incitament för ökad hållbarhet och cirkularitet. Åsa Bergman, varmt välkommen du också. Vd för teknikkonsulten Sweco. Ni har ju ett brett spektrum av tjänster, allt från olika, ja, ni bygger städer, planerar städer och olika arkitektuppdrag och så vidare. Hur skulle du säga att era uppdrag har förändrats på grund av hållbarhetstrenden de senaste åren? Generellt kan jag säga att det finns en mycket större medvetenhet hos våra kunder, och att från att det har funnits på agendan hos x antal av dem, så skulle jag vilja säga att det här är en del av samtliga våra kunders affärsplaner och investeringsbehov. Så det finns med i krav på oss, det finns med i typen av investeringar, det finns med i, alltså som utmaning. Man behöver mer av den här typen av kunskap in i sina projekt, så det påverkar i princip allting vi gör. Och det vi märker är ju att det är stora saker på gång. Det handlar om att ställa om mot biobaserad råmaterialhantering, cirkulär ekonomi, som nämndes här. Det handlar om att säkerställa energieffektivitet och att man faktiskt använder fossilfri energi och har möjlighet att ha tillgång till det. Så det kommer i alla perspektiv som vi arbetar med. Jättebra, vi kommer följa upp en hel del av det du sa, tror jag. Det var superintressant. Hans Beyer, jätteroligt att ha med dig också, hållbarhetschef alltså på SCB. Och jag tror, vi har ju noterat hur bankerna sedan några år håller sig med hållbarhetschefer, och man blir nyfiken, vad är era viktigaste uppgifter skulle du säga? Som bank eller som hållbarhetschef menar du? Som hållbarhetschef på en bank. Ja, tack, bra. Vi har ju hållit på med hållbarhet sen vi kom ut med den första gröna obligationen tillsammans med Världsbanken. Och i början var det väldigt mycket att hjälpa kunderna, och till slut blev det här en koncernvid fråga. Och jag har haft det här jobbet sedan ett år tillbaka, men har hållit på med hållbarhet framförallt för våra kunders skull. Men nu är det
att integrera hållbarhet i hela verksamheten och se till att det kommer in i alla relevanta affärsprocesser. Sen är väldigt mycket av jobbet också att få våra kunder att förstå hur de på ett vettigt sätt kan positionera sig där. För lite som vi var inne på tidigare så handlar inte det här bara om att liksom komma ut väl i en mediafråga, utan det här handlar om weighted average cost of capital, positionering, valbarhet i anbudsförfaranden. Och det är en central fråga för alla våra kunder som investerar idag. Vi är ju också skyldiga att tillhandahålla produkter som lämpar sig för deras hållbarhetspreferenser, vare sig du är en liten placerare eller en stor placerare. Så att det här handlar om att integrera hållbarhet i alla relevanta processer i banken. Och inte minst i kreditgivningsprocesserna. Hans, jag måste fråga dig. Vi hörde ju Sasja BESLIK här precis innan. Det var oerhört intressant. Och han var inne just på det. Du är inne på just hur viktigt det är för finansbranschen. Men han sa också att det finns någon slags inneboende konflikt här mellan finansbranschens kortsiktighet och den här typen av frågor som per definition är väldigt långsiktiga. Ja, jag tycker så här, det är klart att det i vissa bedömningar så kommer det här in. Och om man tänker sig rent teoretiskt att vi har en bransch som är lönsam därför att vi efterfrågar olja och framförallt oljeprodukter. Vi har ingen lösning på att ta bort oljan bara så här. Så kommer alla sluta låna ut pengar till oljebolagen utan den sista, så kommer det bli väldigt hög avkastning på det lånet. Men och så finns den här risken att vi kanske inte behöver längre bli den här stranded asset. Och det här är den avvägningen som branschen håller på med just nu. Vad är morgondagens tekniker? Och det är lite beroende på the billion dollar question här. Vi får ordning på just den dialogen. För man får också klart för sig att hållbart är inte bara att göra världen grön omedelbart. För det skapar inte social hållbarhet. Vi har en levnadsstandard i den här världen som vi på något sätt måste säkerställa att vi transformerar och transitionerar in till en hållbar värld. Det finns exempel på när det går lite för fort, som i Frankrike, som Sasja refererade till tidigare, med det här Levestron, som är ett bakslag i en god idé. Därför att man inte har kalibrerat de förändringarna som ska igenom samhället. Så det här är otroligt spännande och inte helt lätt navigerat. Men det är ingen tvekan om, så som både Sven och Sasja var inne på, att myndigheterna har en viktig roll att spela, men de får inte ta över för mycket av det. Vi breddar ämnet lite. Jag var ju inne på det i mitt intro, ni har varit inne på det också, att hållbarhet är numera en fråga om kronor och ören, om lönsamhet, kanske till och med överlevnad. Och det här är någonting som alltid kommer upp i de här diskussionerna. Det börjar nästan bli en klyscha. Man undrar ju för ett, till exempel verkstadsbolag som Sandvik och Sandvik Rock Tools då, din affärsområde där du är, Nina. Vad betyder det här för dig, just det här att det handlar om lönsamhet? Hur kan man motivera det? Jag tycker det går väldigt bra att motivera det, både på kort sikt men lite längre sikt, ett överlevnadsperspektiv för mänskligheten och bolag. Men här och nu, så hållbarhet och lönsamhet när vi pratar resurseffektivitet utifrån produkters livslängd och hur mycket värde den här produkten hinner leverera, så vad den presterar, vad den kräver i form av energi och resurser både vid framställning och användning. Där finns det ju ofta en win-win mellan ökad hållbarhet och ett ökat kundvärde som stärker vår affär. Så när vi kör våra kundevent, som vi då har varit virtuella under det senaste året, vi höll ett stort event med Innovation in Mining, där hållbarhet är det första ämnet vi tar upp efter att starta ett sånt event. Och det hette då den här gången just Productivity and Sustainability Hand in Hand. Där vi pratar både om hur vi har kunnat göra förbättringar i vår verksamhet för att minska våra utsläpp och minska vår materialåtgång, men också beskriver just hur vår produktutveckling driver ökad produktivitet och minskad energiåtgång hos våra kunder i drift. Och då blir vi väldigt konkreta. Det handlar ju om att borra längre med samma verktyg, få en lägre kostnad för kund, lägre materialåtgång. Prestandan, att vi ska borra snabbare så att det går åt mindre energi för borrad meter. Och det handlar om prestanda i form av raka hål, som är viktigt i vår bransch, som också ger då mindre efterarbete och en effektiv verksamhet. Så att när vi bygger upp våra säljpitchar till våra stora kundkontrakt, så är det ju där vi är och utmanar kundens syn på deras totala kostnader, effektivitet och deras värde. Och kan ofta visa då att de har många miljoner att spara då, samtidigt som miljöpåverkan i koldioxidutsläpp och materialtillgång blir lägre. Så den drivkraften är stark, men sen hoppas jag då att våra kunder kommer sätta ytterligare press på oss framöver att driva hållbarhetskraven
ännu hårdare, även där kanske lönsamhetskopplingen inte är lika tydlig. Och så gissar att du känner igen det. Du beskrev ju vad ni har för något kunduppdrag och hur de har förändrats här. Och ja, jag gissar att det handlar väldigt mycket om att påvisa vad det handlar om i lönsamhet. Och, är det det som är den stora drivkraften? Det finns ju också förändrade kundbeteende, vi har förändrade regler och lagstiftning hela tiden. Vad är de tyngsta drivkrafterna? Jag tror att om man funderar på drivkrafter så skulle jag vilja säga att det händer just nu till sån grad och med sån intensitet som du pratade om i början här, att vi upplever det alla på ett annat sätt idag, så tror jag den största drivkraften är att vi ser den samverkande kraften. Och då skulle jag vilja egentligen ta avstånd i Parisavtalet, för det lades som en grund för vad som händer nu. Och sen kom SDG när de 17 klimatmålen, och sen sitter vi nu efter en pandemi och har EUs Green Deal där man riktar investeringsstimulanser efter och kopplat till en återstart. Så jag skulle vilja säga att det kommer ur politiken, det kommer ur konsumenten, det kommer ur en massa olika. Och sen klart att det i sin tur handlar ju då om hur företagen i den materian blir lönsamma och kan fortsätta växa. Så det handlar ju i grunden om efterfrågan, men också om att förhålla sig till den omvärlden vi befinner oss i. Men det som jag tänker också är ganska viktigt, det är ju att vi klarar av den här balansen och har en öppen och transparent dialog. Det jag också ser vad gäller Sverige är ju att jag tycker ju i Sverige, om jag jämför mig med många andra länder, att vi har en öppen och transparent dialog mellan politiken, näringslivet och akademin. För vi hörde Sven Kristensson från Nederman här prata om forskning och utveckling. Och för oss handlar det väldigt mycket om allt det där på en gång. För att man ska kunna genomföra projekt och understödja sånt bolag som Sandvik med deras behov av investeringar och rätt typ av lösningar för framtiden. Och där tycker jag att det fungerar väl i Sverige. Sen ska vi alltid vara stressade och vilja mer och vilja bättre. För det är väl det som driver oss framåt, tänker jag. Spännande, vi kan väl följa upp det. Vi kan förresten säga att apropå det du var inne på om samverkan, så har vi IBRAHIM BAYLAN, vår näringsminister, med och ska just prata om samverkan mellan politiker och akademin och så vidare. Så det blir väldigt intressant att höra det. Hans Beyer, som en bank som du själv var inne på, viktigt för er i kreditgivning att företagen är hållbara, men också då indirekt är det ju någon slags ansvar också för vad ni investerar i via era fonder bland annat. Det är en övergripande bild. Hur står sig Sverige när det gäller hållbarhet? Är våra företag duktiga? Vi tenderar ju ofta att tro det i alla fall. Nej, men alltså, det är jag helt övertygad om, att vi ligger väldigt långt fram. Vi har ett sällsynt gott rykte och vi har ju rådgivit folk långt utanför Sverige och Europas gränser kring de här frågorna, framförallt i Sydostasien, och det är ingen tvekan om att intresset för svenska bolag och svenska produkter och svensk forskning är väldigt, väldigt starkt. Så det känner jag mig väldigt trygg i. Spännande. Vad säger ni andra? Jag tänker på Nina, man pratar ju, det finns ju liksom olika aspekter av den här frågan. Dels har vi alla små och medelstora bolag som har spännande innovationer inom miljöteknik, men ibland kanske tenderar man att glömma bort de här stora multinationella verksamhetsjättarna som Sandvik, som ju också har jobbat med de här frågorna ganska länge och intensivt. Mm. Men verkligen, och jag tror att vi och våra andra stora svenska industribolagen står sig väldigt bra. Jag tror att vi generellt är resurs- och energieffektiva och ofta verkar då i en bransch som är kompetensintensiv eller högteknologisk, så att vi just konkurrerar mer med kundvärde och kanske inte främst för pris, och att det också hjälper oss framåt, för att i den värdedefinitionen så kommer hållbarhetsprofilen att få ett allt större utrymme i de kraven våra kunder ställer framåt. Sen var jag också Åsa inne på att vi har ju en fördel i Sverige att vi har ett tacksamt utgångsläge med nästan till koldioxidfri el. Så vi har med oss redan från början ganska låga skop 2-utsläpp då även i energiintensiva verksamheter. Pontus, jag får bara lägga till att jag tänker så här att vi ger ju en väldigt positiv bild, och det tror jag har med historien att göra. Vi har haft väldigt ambitiösa klimatmål, en väldigt strikt lagstiftning. Så vi har ett bra utgångsläge och vi är duktiga på forskning och utveckling. Vi är extremt duktiga på de här typen av lösningar och vi är bra på samverkan. Vi har några riktigt vassa exempel på samarbetet hybrid som säkert Ibrahim kommer att nämna, kring där stora industriföretag samarbetar om fossilfri produktion för stål. Och vi har
H2 Green Steel som vi jobbar med också och rådger för att lösa samma fråga. Det jag tycker är viktigt att lägga till, det är att konkurrensen ökar. Och det har att göra med att nu ställs det krav på hög nivå om att den här omställningen ska hända. Och då handlar det lite grann om att inte luta sig tillbaka och lita på historien. Nu måste vi luta oss framåt gemensamt och tänka konkurrens och lösningar. Och de finns ju precis överallt. Så jag vill bara liksom lyfta ett lite så här varnande finger av att vi säger att vi är så duktiga och att allting är bra här. För det kan vi göra, men vi måste också säkerställa att hastighet och att vi fortsätter ligga långt fram och gemensamt kraft tar oss framåt. Kan man lägga till en pryl där, så jag tycker det är spännande. Och där skulle jag vilja, det är intressant med oljelandet Norge som ändå har lagt ner en hel del energi på att de facto också vara delaktig och hitta lösningar. Det kan man tycka är ett så här tvegat, men deras långsiktsprojekt att jobba med carbon capture till exempel tycker jag är otroligt intressant. Och ska vi nå de här målen som vi alla har talat om fram tills nu, då kommer det vara en kombination av att ställa om den produktion vi har idag, men också att finna nya tekniker för att de facto fånga in en del av koldioxiden som redan finns idag i atmosfären. Och där är det viktigt dels att vi får sådana projekt igång, men också att det finns affärsmodeller som stödjer det över tiden. För det är en nog så kraftig utmaning att finansiera nya typer av tekniker framgent. Superbra. Vi börjar rulla in lite frågor här. Jag får tacka för dem. Jättebra frågor. Nu ska jag beta av dem. Jag tänkte bara, jag är så otroligt nyfiken. Åsa, du som verkligen är i kontakt med kunder och vet hur de resonerar kring de här frågorna. Det är som vi varit inne på här, väldigt mycket fokus på just klimatmål, utfasning av fossila bränslen. Riskerar andra, vi pratade lite om ren luft här tidigare, riskerar den typen av miljöutmaningar att försvinna? Eller är de också viktiga parallellt? Hur ser du på det? Jag tycker att det är ganska viktigt att vi precis just nu säger att det är okej att fokuset ligger på klimat och CO2. För jag tycker att det har gjort saker och ting lite enklare. För jag tycker att de frågorna driver så mycket andra diskussioner. För de är också viktiga. Så biologisk mångfald och vi pratar ren luft, social hållbarhet och allting som kommer därtill. Allt det är också viktigt, men någonstans är det, för mig så är det lite grann så att det finns en grundförutsättning att det som handlar om klimatet och CO2, att det finns lösningar på det, för det påverkar de andra sakerna. Så jag skulle inte säga att det ena är viktigare än det andra. Däremot har olika typer av verksamhet har olika prioritet beroende på vad det är man har i sitt, som sitt särintresse. Jättebra. Vi kan ta en fråga här som är bra tycker jag, och det är en sån här evig fråga som ofta kommer upp i de här sammanhangen. Det är hur man mäter effekterna av hållbarhet. Vilka nyckeltal är viktiga, vilka är onödiga och så vidare. Vad säger Nina till exempel kring det? Men jag håller med Åsas reflektioner om koldioxidmätetalen, och där är ju vår utmaning att titta inte bara på scope 1 och 2 som vi själva så att äger och kontrollerar, men utan fånga in hela skåpet som vi påverkar från leverantörer, transportörer, vad våra medarbetare gör för att kunna utföra sitt jobb, ta sitt jobb och våra kunder när de använder våra produkter. Och där är väl utmaningen kanske också att inte försöka hitta det perfekta mätetalet. Jag jobbar ju i en bransch med många ingenjörer, själv ingenjör, vi vill gärna exakta siffror, känna att det är rätt baseline, men att ja, men våga tycka att vi har en tillräckligt bra bild av vad vi är. För vi vet att vi måste ta oss och bli långt bättre. Så börja våga göra. Även om kanske mätetalen inte alltid är jättetydliga. Sen tror jag också att vi kommer behöva lägga mer vikt på resurseffektivitet. Och mäta cirkularitet. Vi behöver bli otroligt mycket effektivare på de resurser vi använder mellan nu och 2030. Mm. Superintressant. Hans, vad säger du? Finansbranschen har ju alltid gillat förstås att mäta och analysera siffror. Hur gör ni det här? Du frågar, jag tycker du sätter fingret på spiken. Hur vet vi att vi kommer framåt? Det är en väldigt bra fråga. Och där måste jag säga att vi har fått en del metrisk hjälp av taxonomin. Den är inte allomfattande, men vi har fått vad jag tycker är spännande mätetal för de tunga industrierna som de facto har en ganska häftig miljöpåverkan.
Vare sig vi tar CO2 per kilowattimme när det gäller att tillverka energi till tailpipe emission när det gäller bilar och liknande. Alltså den marginalnyttan av den sista fångade koldioxid, den kan vi lugna oss med. Men det viktiga är att vi får igång de stora rörelserna och får förflyttning. Och då tycker jag att den metriken vi har fått där är väldigt användbar. Och när vi tittar på våra kunder och råger dem så använder vi oss mycket av den metrik vi har fått från EU och taxonomin när det gäller de industrierna. För att visa att liksom, det är den här typen av förflyttning vi behöver se och ser för att det ska spela någon roll. Otroligt spännande, och det här är ju en bred, lika bred som viktig diskussion. Nina, jag funderar ändå på att ge dig sista ordet här, för när det gäller stora verkstadsbolag då handlar det väldigt mycket om att producera, som du har varit inne på, produkter på ett hållbart sätt och förhoppningsvis förstås ta marknadsandelar och betta på att kunderna verkligen sätter värde det här och vill ha det. Och det här har ju diskuterats väldigt mycket fram och tillbaka. Vad ser du idag? Hur är mognaden? Finns det en potential för Sveriges storbolag att med hållbara produkter på massor med olika sätt verkligen ta marknadsandelar? Ja, det tror jag. Tittar jag på vår kundbas agerar på hållbarhetsområdet så är det ju egentligen våra storbolagskunder som är de som sätter störst press på oss. Egentligen paritet med vårt hållbarhetsarbete, och det är ju de som står för de stora volymerna. Och sen kan ju alla mindre kunder och mindre företag så att säga också orka med på de framsteg som vi då driver fram. Så att jag tror definitivt att det gör att vi står oss väl i konkurrensen. Det ser vi i alla fall när vi benchmarkar våra internationella konkurrenter idag. Superintressant. Tack för den avslutande analysen, Nina Oxman. Tack också Åsa Bergman på Sweco och Hans Beijer på SCB. Och tack också för era frågor. Han är inte med alla, men de var väldigt, väldigt intressanta. Vi går vidare i programmet. Som vi hörde i panelen, svensk näringsliv verkar ha goda möjligheter att profitera på den här tydliga globala hållbarhetstrenden. Det handlar ju förstås om egen skicklighet, deras innovationsförmåga och mycket annat. Men det handlar också om politiska beslut, om politisk inriktning att verkligen få AB Sverige att gynnas av den här trenden. Och då handlar det som vanligt om samverkan, rubriken för den här punkten heter positiv samverkan, vad gör politiken? Och det känns fantastiskt kul att vi har med oss IBRAHIM BAYLAN, näringsminister. Välkommen IBRAHIM BAYLAN. Till att börja med, vad är din syn i ett internationellt perspektiv? Hur står sig svenska stora och små företag i ett hållbarhetsperspektiv? För det första, tack för inbjudan. Det är ju ett väldigt både högaktuellt och spännande ämne. Jag skulle säga att vi idag står oss väldigt väl, men det är precis som Åsa Bergman sa, att det är ju alltid en fara såväl för ett företag som för ett land att när det går väldigt bra att man lutar sig tillbaks. Och gör man det, särskilt i en tid med snabb teknikutveckling, då blir man ju förbisprungen på ett sätt som gör att man ser det mera, kanske har svårt att komma igen. Så att vi hävdar oss väl, men det innebär inte att vi ska sätta oss till ro. Man får skilja lite också på vilka företag man pratar om här. Medan storföretagen, där handlar det om att vinna marknadsandelar på en global marknad och anpassa produkter. Sen har vi massor med små och medelstora bolag som verkligen vill ut på exportmarknader. Och ni jobbar kanske lite olika med de här typerna av bolag från politiskt håll. Du kan väl berätta? Ja, alltså, till att börja med att vi jobbar väldigt mycket. Det var mer än ett årtionde sedan vi hade en diskussion med industrin överhuvudtaget något att satsa på. Man ställde tjänstesektorn mot industrin och så sa man att ja, men sysselsättningen kommer här, vara här. Och industrin har säkert gjort väldigt mycket bra saker men flyttar nu ut eller hör historien till. Det där ändrade vi tydligt 2014 när vi kom till regeringsmakten. Och Stefan Löfven var väldigt tydlig med att industrin inte bara fanns utan också hade stor potential att utvecklas. Så då har vi ända sedan dess sett till att skapa ett väldigt tydligt och bra samarbete med företag. Och då har vi försökt göra det med både stora företag som du nämner
Och där är ju utmaningarna lite annorlunda. Vi har ju många fina, stora globala företag som ju ständigt härdas just i en hård konkurrens. Men så har vi också väldigt många mindre, medelstora, innovativa företag. Och där jobbar vi lite mer regionalt. Vi jobbar mycket, mycket mer med stöd via våra olika myndigheter att kunna både se till att de kan ta sina innovationer till produkter men också kunna skala upp de här produkterna. Och där har vi lite olika verktyg. Vi har en del riskkapital, en del lånepengar och annat för att hjälpa dem. Och sen har vi vår exportstrategi som också ska hjälpa just företagen att komma ut i världen med sina väldigt fina produkter. När kommer man prata om det svenska miljöteknikundret, tror du, som erövrar världen? Kommer vi göra det? Jag tror att vi har ju pratat länge om det. Jag har själv, inte minst i rollen som energiminister, kuskat omkring i världen från Indonesien till Mexiko och en massa andra länder för att där presentera svenska lösningar på cleantech-området. Och det är välkänt, men det som det har, om jag ska vara helt ärlig med det, så har det varit mer snack än vad det har varit produkter och export. Jag tycker det där börjar nu komma rejält. Vi ser ju att fler och fler av de här företagen nu också får ordrar och därmed också kan växa. Så att jag skulle nog säga att det vi nu ser är att det har varit väldigt mycket prat om det och Sverige håller sig väldigt långt framme. Men vi ser nu också mer och mer investeringar som kommer rendera i både exportintäkter men också naturligtvis jobb och ekonomisk tillväxt som är hållbar. Rubriken för det här passet i Ibrahim Baylan är positiv samverkan. Hur skulle du säga, hur kan vi bli bättre på att samverka mellan näringsliv, miljöteknik, akademin och politiker och myndigheter? Alltså jag tror att det som vi började bygga upp 2014 och som då av en del hånades som fikastunder, nämligen våra samverkansprogram, det nationella innovationsrådet, där flera av dina gäster antingen suttit eller sitter, där vi via olika arbetsgrupper både identifierar problem, möjligheter och gemensamma lösningar. Både det som vi gör i det offentliga, via forskning, innovationer, via satsningar på utbildningssystemet, via infrastruktur med mera, men också vad företagen själva kan göra. Jag tror att det sättet att jobba tillsammans har gjort oss mycket, mycket starkare än vad vi annars hade gjort om man bara var på varsitt håll och pekade och sa att ja, ni är ju ett privat intresse och vi är ett allmän intresse. Så att vi har byggt upp i en struktur som jag tror gagnar landet och som jag också vet, inte minst i dialogen med mina kollegor i EU, väldigt många andra tittar på. Därför att vi brukar ju framhållas, inte minst i EU-sammanhang, som ett föredöme på det området. Ibrahim Baylan, miljöområdet och den gröna omställningen, det är ett väldigt, väldigt brett område. Kan man smalna av det ur en politisk synvinkel och titta på några delområden som du tror är dels särskilt viktiga för Sverige men också där vi kanske har god potential? Ja, alltså i allra högsta grad. De områden, vi är just nu väldigt fokuserade på en omställning, inte minst i basindustrin som är stor utsläppare och därmed har bidragit till väldigt många av de problem som vi idag har med klimatet. Där har vi haft ett väldigt stort fokus. Vi hörde talas om stålproduktionen som idag står för en tiondel av utsläppen i Sverige, 8% globalt. Där vi ju tror jag kommer bli det första landet i världen på 1000 år åtminstone som kan tillverka stål utan att släppa, addera kol upp i atmosfären. Vi har hela den utvecklingen med ny basindustri som växer med batterier, alltså energilagring via batterier och annat. Vi har investeringar i bioraffinaderier som också kan hjälpa till att ställa om transportsektorn på ett sätt som vi inte heller varit vana vid tidigare. Så att jag skulle säga att mycket av vårt fokus har legat att försöka hjälpa den delen av industrin som släpper och näringslivet som släpper ut mest. Och där pågår ju nu en väldigt, väldigt spännande och bra utveckling och som inte bara kommer vara bra för klimatet utan vi ser ju nu också att det leder till starkare konkurrenskraft, fler jobb, tiotusentals nya jobb uppe i delar av landet som sedan länge haft problem med just det och sedan ekonomisk tillväxt på det. Va?
klimatomställningen säger du, ser du en risk att det är för mycket fokus där? Sverige ska bli Sveriges då första fossilfria välfärdsland som uttrycker saken. Mm. Det är för mycket fokus när man glömmer bort andra områden. Vi hörde här tidigare här under den här timmen just behovet av ren luft som är ett gigantiskt globalt uppenbarligen problem för både människor och företag. Nej, men det är klart att det där får man alltid se upp med. Man skulle säga att problemet idag inte är det. Tvärtom, vi har ju processer där vi försöker balansera de olika intressena och värdena. Och det tycker jag vi fortsatt också ska ha. Både se till att vi värnar rent vatten, ren luft, biodiversitet ute i landet. Men våra processer idag går ju alldeles för långsamt. De är alldeles för omständiga och oförutsägbara. Så att vi håller på att titta över våra processer, både för att värna de här viktiga rättigheterna men också och värdena, men också se till att våra processer går snabbare, för vi behöver, alltså för att vara krass, något land måste visa att det är fullt möjligt att kunna bli fossilfri och kunna leva ett gott liv utan att förstöra planeten. Idag finns det inget sånt land, och jag tror att Sverige har ett ypperligt tillfälle att bli världens första fossilfria välfärdsland och därmed visa globalt att det är fullt möjligt att göra. För att fortsätter vi på det här sättet, ja då är det, för att uttrycka sig vanvördigt, då är det kokt. Men bara för att följa upp där, du ser alltså ingen risk att det är för mycket fokus på det här, man glömmer bort sådana saker som vi kanske inte står högst upp på agendan i Sverige, men som ändå är viktigt, som plast i haven, rent vatten, ren luft och så vidare? Nej, jag ser inte någon som ens riktigt, för att jag vet att det är en central del av regeringens politik. Den här regeringen har ju haft oerhört mycket fokus på miljö- och klimatfrågor ända sedan vi tillträdde. Vi är ju världsledande när det handlar om att just ta plasten som exempel. Isabella Lövin tog ett globalt initiativ som miljö- och klimatminister. När det handlar om biodiversitet, ren luft, rent vatten. Det där är viktiga värden som vi driver på. Men jag är helt övertygad om att vi behöver titta över våra processer och se till att vi minskar byråkratin, ökar förutsägbarheten och flexibiliteten. Inte därför att vi ska tumma på värdena. För det upplever jag faktiskt inte heller att svenska bolag vill. Utan att se till att det går snabbare än vad det gör idag. Och där till exempel anammar digital teknik mycket mer än vad vi gör i de här processerna idag. Sista frågan, Ibrahim Baylan. Det spekuleras ju ibland att andra länder som inte har samma krav på sina företag och försöker kan ha möjlighet att ta marknadsandelar. För mycket av den här med omställningen är ju faktiskt dyr och det kanske kommer landa i dyrare produkter. Och finns det många andra där som vill hugga på de marknadsandelarna? Då skulle då AB Sverige riskera att förlora på det. Ser du en sån risk? Alltså inte mer än i ett övergångsskede. Jag tror att för den här diskussionen kommer ju alltid när vi antingen höjer våra ambitioner eller gör stora förändringar. Jag minns ju diskussionen, jag var visserligen en ung man då, men jag minns ju diskussionen vid införandet av koldioxidbeskattningen. Det var ju exakt så. Vi har ju, när vi har ställt höga ambitioner när det gäller klimatomställning eller miljöambitioner för den delen. Men det har ju visat sig att det tvärtom har gynnat konkurrenskraften i längden. Visst, i ett övergångsskede finns ju den risken, därför att det kostar ju. Det är ju en kostnad att göra den typen av omställning. Men i längden har det visat sig vara betydligt, betydligt bättre och smartare strategi som har ökat konkurrenskraften. Då blir det frågan, hur gör vi då under den här övergångstiden? Ja, det är därför vi går in i olika typer av samarbeten, för att minska riskerna för företagen. Hybrid är ett väldigt bra exempel på det. Hybrid var ju ett samarbete initialt mellan Energimyndigheten, Vattenfall, LKAB och SSAB. Och det är klart att de kostnader som i början är förknippat med det måste man bara försöka hitta sätt att dela och därmed se till att behålla företagens konkurrenskraft. Men när det väl är utvecklat, ja då är jag ju tämligen säker på att det kommer att vara själva kärnan i konkurrenskraften, nämligen att det där stålet inte släpper ut någon extra kol i atmosfären, och därmed kommer de här som inte har gjort något, tror jag, att hamna på efterkälken istället. Bra slutord. Stort tack för det, Ibrahim Baylan. Jätteintressant att ha dig med här. Vi går vidare i programmet. Tack så mycket. Thank you.
Ja, stort tack för hjälpen också med frågor. Jag hinner inte med alla, men några har ändå hunnit med. Tack för ert engagemang, verkligen. Jätteintressanta diskussioner de här 50 minuterna, måste jag säga. Vi ska försöka sammanfatta lite av det vi sagt i alla fall. Så jag säger välkommen igen, Sven Kristensson, vd på Nederman. Ja, mycket olika aspekter som alltid inom det här området. Vad är de viktigaste sakerna som du tar med dig? Nej, men det som är intressant är att det finns en klart ökande, och det är ganska tydligt att de senaste åren ökade intresse för miljöfrågor och frågor i allmänhet. Sen är det fortfarande så att man, enligt min uppfattning, ibland blandar ihop det här med koldioxid och klimatfrågan. Det är en fråga. Sen har du den andra, och den är väldigt global. Sen har du en fråga som rör din närmiljö, din regionala miljö, som är vatten, markanvändning och ren luft, som påverkar det du och jag kommer att mötas av när vi går ut här om en timme. Då ställer jag samma fråga till dig som till näringsministern. Tenderar man att glömma bort den typen av aspekter när det är så mycket fokus nu på Parisavtal och olika klimatmål? Absolut. Ja. Det är ju så att... Det är ett problem. Ja, så det beror ju på. Jag råkar ju tala för min, så att säga, verksamhet. Men det är ju så att när kommunägda sophanteringsanläggningar inte vill köpa mätutrustning och inte vill mäta dioxiner för att man sparar några hundratusen på det, ja, då tror jag att man har missat, och man behöver att modernisera både miljölagstiftningen och informationen om att det finns en regional, en lokal verksamhet som påverkar oss här och nu. Sen vill jag inte säga att man talar för mycket om koldioxid. Det är ett stort jätteproblem, ett globalt problem. Men man får inte glömma alla de här andra delarna. Det är så lätt att hamna i en situation. Det finns bara en fråga man klarar av att hantera. Apropå glömma bort, säger också, menar, kan man också säga att ni lite större miljöteknikbolag som har funnits länge och även stora, väldigt stora svenska verkstadsbolag som har jobbat på olika sätt med miljöteknik, att det lite glöms bort i den här hypen som börjar komma nu med massor med nya bolag? Vet jag inte om vi glöms bort. Jag tycker att vi får lite grann mer och mer ett intresse, och vi märker att det finns ett intresse, och framförallt får vi intressen från företagen runt om i världen där vi kan visa att vi löser ett problem för dem. Och speciellt den satsning vi har gjort på i ett större perspektiv kallad digitaliseringen, där du kan göra mycket mer. Du kan använda tekniken för att analysera och jobba vidare, och där ser vi, speciellt nu i den här pandemisituationen där folk inte kan resa, där du kan göra saker och ting på avstånd, ju mer man vänjer sig vid att hantera detta. Så det tycker jag är en intressant frågeställning för oss. Vi var inne på det, jag och näringsministern här just på slutet, om svenska företag. Det handlar ju om att de har legat ganska tidigt på många sätt och varit ganska duktiga. Och sen kanske man har konkurrenter i andra länder som inte har samma krav och därmed kan på något sätt få ut billigare produkter och vinna marknadsandelar på det sättet. Hur ser du på hela det spelet? Finns det någon risk att... Men jag är inte helt övertygad om det är så. För det är faktiskt så att i många stycken är kinesisk miljölagstiftning modernare och mer krävande än svensk när det gäller luftutsläpp och en del. Sen har de haft ett problem med efterlevnaden, och det innebär ju att det drivs ju att det finns företag som lär sig att använda och jobba med den tekniken. Så det är lätt hänt att vi lever på våra gamla lagrar där vi i fornstora dag på 60-70-talet var absolut ledande inom alla de här områdena. Sen är vi fortsatt väldigt duktiga, och det finns många innovativa bolag, det finns många innovativa inom forskningen. Men det gäller att vara på tå, för när det här nu händer så rullar andra fram också, och de är också duktiga ingenjörer. Det där är ju oerhört intressant. Om jag ska hårdtolka dig lite här, är det så att vi, vår ganska tuffa lagstiftning gjorde en gång att vi blev väldigt duktiga på det här området? Men ja, tillsammans med forskning tillsammans, och samtidigt ett samarbete. Den klimat som fanns mellan myndigheter och företag på den tiden var ju ofta att man jobbade tillsammans med att hitta lösningar på ett samhällsproblem. Men är vi efter nu när det gäller både lagstiftning och kanske även samverkan och forskning, skulle du säga?
Det skulle jag inte säga, men jag säger att vi kan inte sätta oss på någon piedestal och säga att vi är absolut ledande, för att när det gäller lag, konkurrensen är mycket hård. Mm. Hörrni, vi ska väl rubriken för det här sista passet, Sven, se här. Det är: hur ser framtidsstrategin ut för Nederman och svensk industri inom det här området? Hur ser det ut? Du måste vara bäst. Det är den, vad det gäller forskning, vad det gäller produktutveckling och ditt sätt att marknadsföra och utbilda. Och det gäller er och det gäller svensk industri? Det gäller definitivt oss. Härlig avslutning tycker jag, Sven. Tack för att du kom hit. Tack också för att ni har tittat och stort tack för hjälpen med alla frågor. Hoppas ni har haft en intressant timme och lärt er något. Det har i alla fall jag definitivt gjort. Ha det så jättebra. Thank you.